Jo, låt han, låt han. Men åh, men nej, men vad fan gör han då? Jag väntar på, jag kollar på ja. Idiot time. Fan vad dålig han är. Helvete. Nej. Ah! Oh, nej, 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 gör det, gör det, gör det. Okej, det där var snyggt det här. Get off my back. Get off my lawn, nigga. Get the fuck off. Get off my lawn. Kan ta henne, kan ta henne. Nej, vi kan inte. Nej, men ge fan i mig strå. Åh! Oh. Oh! Nu är du död. I'm sorry, du är död. Fitta. Gör det. Fitta, vad dåligt! Jag tog en för lag, ja. Nej, topp. All right, topp. Nej, jag bara trollar. Det var ett skämt, alltihop. Alltihop ett skämt. It's a fraud. Fraud? Ja. I'ma be fucking those bitches, yeah. I'ma be fucking those bitches. I'ma be fucking those bitches, yeah. Oj, ena in och utfallet. Oj. Oh my god. Oj my god. Henke, vi måste skylla den här matchen på dig för att du är så jävla tårig att ta dem. Där ser jag. Oh, jag ska lämna dem nu, jag får själv. Varför ser vi 7-20 för?